Jag gick dit och provfilmade. Astrid kom och tittade också. Hon tyckte att jag var för ung, men hon tyckte nog att jag var rätt bra som typ. Åh, oh, en sån liten busunge! Får han vara och skjuta reva mitt i natten? Nej, så sannoliken om man det får. Så då fick jag provfilma en gång till. Ja, jag gjorde väl det flera gånger, men framför allt fick jag filma med barn. Och då var Maria Johansson ett av de barnen som jag fick provfilma tillsammans med. Och Jag vill minnas att vi fick en väldigt bra kontakt. Jag hade ju en lilla syster hör till saken, så att Jag var, var ju van att snacka med småflickor i den där åldern. Så att då tror jag Det var det som fick Astrid att acceptera mig. Olle Hellbom var nog ganska klar över att, att jag skulle klara det där. Men Astrid Lindgren var lite skeptisk i början. Men, när hon hade sett vår...